Du vill bli kirurg? Ja. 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 Inga följdfrågor. Säg inget, säg dem i örat. Den här tveksamheten är inget du tar med dig till jobbet eller? Jo, men det finns nej. Viss tveksamhet. Det gäller att vara säker på vad man gör. Ja, det gäller det. Nej, men jag känns ganska säker på ett hjul ändå. Då är hjul är väl en sån här buddhistisk symbol. Det kanske de inte skulle ha på sin flagga. Ja, jag ringer en vän, det gör jag. Och vem ringer vi? Men vi ringer... Pontus Bokinge. Förlåt. Ja, min kusin. Vi får säga det igen. Pontus Bokinge. En gång till. Ja. Vem ringer vi? Pontus Bokinge, min kusin. Min kusin, eller din kusin. Nej. Ja, just det. Precis. Jag kände igen Bokinge där. Ja. Det är ju du som heter Bokinge. Vi ringer Pontus.